Vi ska lösa den här. Och vi vet att det här är en kvadreringsregel. Så har vi 7 upphöjt till 2. Subtraherar med 2, multiplicerar med 7, multiplicerar med x. Adderar med x upphöjt till 2. Då är vi klart med den. Adderar med 14 gånger 7. 14 gånger 7. Och sen har vi negativ 28x. Sen vi har negativ 7x. Och sen vi har plus 2x upphöjt till 2. 98 är lika med 21 multiplicerar med 7. Stora tal. 63. Subtraherar med 63x. Och sen subtraherar med 7x. Adderar med 3x upphöjt till 2. Okej, ska vi titta på att vi kan ta bort. Plus 7x där. Plus 7x. Okej. Den är 0. Den är 0. Okej. Kan jag tänka. Ja. Minus 3x där. Den är 0. Minus 3x. Så har vi den och den. Okej. Finns det mer? Vi kan se sen. Så har vi 49. I alla fall. Minus 14x. Addera med 28, 98. Subtraherar med 28x. Är lika med 7. Sen 14. 147. Minus 63x. Okej. Där är 17. 147. 49 plus 98, så 17, 147. Vad blir den här? Subtraherar med 42x. Är lika med 147. Subtraherar med 63x. Okej. Då har vi subtraherar med 147. Subtraherar med 147. Den där är 0. Den där är 0. Så har vi negativ 42x är lika med negativ 63x. Adderar vi båda led med 63x. Så har vi 21x är lika med 0. Det vill säga x är lika med 0.